Karin hade arbetat på samma arbetsplats i flera år. Hon trivdes med sina kollegor, men hon kände att hon inte utvecklades längre. Varje dag gjorde hon nästan samma uppgifter och hon började fundera på sin framtid. En kväll såg hon en annons om en utbildning inom administration. Utbildningen skulle pågå i 1 år och kräva både tid och energi. Karin blev osäker eftersom hon inte visste om hon vågade börja studera igen. Hon pratade med sin chef och förklarade hur hon kände. Chefen lyssnade noga och sa att det är viktigt att våga ta nya steg. Efter några dagar bestämde sig Karin för att söka till utbildningen. Beslutet kändes svårt, men samtidigt gav det henne ny motivation. Karin förstod att förändring kan vara skrämmande, men också nödvändig för att växa. I ett litet hyreshus bodde många människor som nästan aldrig pratade med varandra. De hälsade ibland i trapphuset, men de kände inte till varandras liv. En vinterkväll slutade värmen fungera och hela huset blev kallt. Flera boende ringde hyresvärden, men ingen fick ett tydligt svar. Då bestämde en äldre kvinna, Astrid, att knacka på grannarnas dörrar. Hon föreslog att alla skulle samlas i tvättstugan, där det fanns lite extra värme. Människorna tog med filtar, te och små lampor. Först var stämningen tyst och lite stel, men efter en stund började de prata. De berättade om sina familjer, jobb och svårigheter. När värmen kom tillbaka dagen efter kände många att något hade förändrats. De hade inte bara löst ett praktiskt problem, utan också börjat bygga en gemenskap. Nadja hade fått en praktikplats på ett äldreboende. Hon var glad, men också orolig, eftersom hon inte hade så mycket erfarenhet. Första dagen fick hon följa med en handledare som hette Lena. Lena förklarade att arbetet inte bara handlar om praktiska uppgifter, utan också om respekt och bemötande. Nadja hjälpte till med frukost, städning och promenader. Hon märkte snart att de äldre uppskattade när någon tog sig tid att lyssna. En man som hette Gunnar berättade långa historier om sitt liv. I början visste Nadja inte vad hon skulle säga, men hon lyssnade och ställde enkla frågor. Efter några veckor kände hon sig säkrare. Handledaren berömde henne för att hon var ansvarsfull och omtänksam. Nadja förstod att ett yrke inom vården kräver både kunskap och hjärta.
I en SFI-klass diskuterade eleverna hur man kan minska stress i vardagen. Läraren bad alla berätta om sina egna erfarenheter. En elev sa att han ofta blev stressad när han hade för många saker att göra samtidigt. En annan elev berättade att hon brukade skriva listor för att få bättre kontroll. Flera personer tyckte att motion och sömn påverkar hur man mår. Diskussionen blev livlig, men alla lyssnade respektfullt på varandra. Till slut skrev läraren upp klassens bästa råd på tavlan. Råden handlade om att planera sin tid, säga nej ibland, be om hjälp och ta pauser. Eleverna insåg att stress inte alltid försvinner, men att man kan hantera den på olika sätt. De förstod också att små förändringar i vardagen kan göra stor skillnad. Fatima hade ont i halsen och kände sig trött. Hon hade försökt vila hemma, men besvären blev inte bättre. Därför ringde hon vårdcentralen och fick en tid samma dag. Läkaren ställde frågor om hennes symptom och undersökte henne noggrant. Han förklarade att det troligen var en vanlig infektion, men att hon skulle vara uppmärksam om febern blev högre. Fatima fick råd om att dricka mycket vatten, vila och undvika stress. Läkaren sa också att hon skulle höra av sig igen om hon fick svårt att andas eller om hon blev mycket sämre. Efter några dagar mådde hon mycket bättre. Hon kände sig tacksam för att hon hade tagit sina besvär på allvar. Hon förstod att det är viktigt att söka hjälp i tid och följa läkarens råd. Oskar ville spara pengar varje månad, men han visste inte var pengarna tog vägen. Han köpte ofta små saker utan att tänka, som kaffe, snacks och erbjudanden som han egentligen inte behövde. En dag bestämde han sig för att skriva upp alla utgifter under en vecka. När han läste listan blev han förvånad. Många små köp hade tillsammans blivit en stor summa. Oskar började planera innan han gick till affären. Han skrev en lista, jämförde priser och köpte bara det han verkligen behövde. Han märkte också att han blev mindre stressad när han hade bättre kontroll över sin ekonomi. Efter en månad hade han sparat mer pengar än han trodde var möjligt. Han förstod att ekonomi inte bara handlar om inkomst, utan också om vanor och medvetna val.